Erik Thorsson heter jag, jobbar tillsammans med Ragnar Lund på ett företag som heter Load Impact. Vi ägnar oss mest, ska jag säga, åt att ta fram olika testverktyg. Så bland Page Analyzer som nämndes här tidigare då är en produkt som är gjord av Gatorhole och Load Impact. Vi har också ett lasttestverktyg som heter loadimpact.com. Och det är när vi har jobbat en hel del med det som vi har börjat titta på och försökt leta upp olika områden som kan vara intressant att titta på ur ett lasttestperspektiv. Och då har vi kommit fram till att WordPress, det är ganska intressant. Det finns otroligt många WordPress-bloggar där ute. Går man till WordPress.com och läser så säger de att det finns ungefär 22 miljoner. De säger själva att de har 10 miljoner bloggar som de hostar. Sen finns det ytterligare, gissar de på, 12 miljoner. WordPress är också intressant för det är en plattform som har en oändlig mängd plugin. Vi hörde ju tidigare här att de här pluginen kan ju orsaka en del. De är nyttiga. Det finns fantastiska plugin som gör nyttiga saker, som gör webbplatser bättre, som gör att man kan använda WordPress till nästan vad som helst. Jag tror att man kan nog säga att WordPress kan allt. Det finns stora företagshemsidor som använder WordPress som CMS. Jag tror att Spotify fortfarande har det som grund-CMS på sin webbsida och den har ju rimligtvis en hel del trafik. Så det man kan ha till allt. E-shop, blogg, företagshemsida, vad som helst. Men sen är det också så att många WordPress-bloggar har problem. WordPress är ett CMS som är byggt för att köra små bloggar. Och den här, att den är så lätt att customisera har blivit både en fördel och någonstans också en hemsko för WordPress då. Googlar man till exempel på WordPress och memory problems så får man storleksordningen 16-17 miljoner träffar någonting. Alltså det är många som har problem, det är många som söker svar på sina problem och det problemen kan vara ganska stora också. Varför WordPress har prestandaproblem, det är egentligen ganska enkelt. Det är POP. Och POP är ett fantastiskt skriptspråk. Det har givit oss säkert hundratals webbplatser som vi inte skulle ha om det var krångligare att bygga webbsidor. Men det har ett problem. Varje enskild fråga till en POP-sajt hanteras av en process på servern och den processen ska anslutas till databasen. Den ska i WordPress-fallet ladda in en väldigt mycket konfigurationsdata. Ska renderera sidan och ut med det. Och sen så förmodligen, ganska troligtvis, så är det då en hel del plugin på vägen där som ska lägga på lite också. Så länge WordPress är en POP-lösning så kommer vi ha någon form av utmaning där med prestandan. Sen är man ju tillbaka med pluginen då. WordPress har oändligt med plugins så kvaliteten varierar oerhört mycket. Vissa plugins, ska säga de stora pluginen, de populäraste pluginen, de är ganska snälla, de gör sitt jobb ganska bra. Men det finns gott om exempel på plugins som är ganska dåliga för prestanda då. Sen återigen, i och med att WordPress kan allt så används det också till nästan allt. Och riktigt allting är nog inte bra att använda WordPress till. Sen då, vi kommer då från Gatorhole och Load Impact. Och vi utvecklar bland mycket annat ett lasttestverktyg. Och när vi tittar på prestanda så gör vi det gärna med lasttestglasögon. Vi har en fantastiskt fin hammare och för oss ser alla problem ut som spikar. Så att vi håller fast vid det. Och orsaken till det är ju mycket det här att prestanda för en enskild användare det är ofta någonting helt annat än prestanda för många samtida användare. Ska du flytta en person från punkt A till punkt B och ha en fin väg att åka på, fine, kör en sportbil. Har du tusentals kunder som ska flyttas från punkt A till punkt B, då kanske du ska leta efter en annan lösning, då är kanske inte sportbilen. Analogin här då, man ska ju alltid ha en bilanalogi när man pratar om IT, men analogin här är egentligen att man måste titta på andra saker. När man försöker serva många kunder samtidigt, vilket man kan simulera ett lasttest då, så är det andra problem som dyker upp. Det blir andra saker som framstår som flaskhalsar. Så att prestanda för en användare, det är helt enkelt någonting annat än prestanda för många. Tittar man på WordPress-prestanda lite sådär, backar tillbaka och tittar generellt då, så det är ett ganska okej litet CMS. Kör man mindre sajter, en blogg med
några hundra unika besökare om dagen, så passar det faktiskt väldigt bra. Databasen är det inget större fel på. När man kör WordPress berömda 5 minuters installation så sätter den på index som är ganska vettiga och det fungerar ut ganska bra. Som jag sa då, många av de större pluginen, de vanligaste som numera finns i version 3, 4, 5 och så vidare, de beter sig väldigt städat och fint. De gör inga större ändringar i hur posterna hämtas upp och visas på webben. Lägger de till någonting i databasen så är det ofta så lägger de ofta på index då och gör det ganska snyggt. Det som det är med WordPress, det är att det är en ganska minneshungrig plattform. Jag provade igår att bara ta WordPress 2.9 faktiskt, inte den absolut senaste då, utan WordPress 2.9, bara packa upp den och sen så gjorde jag bara en test för att se hur mycket minne tar den. Och den landade på 16 meg. Och det är faktiskt ganska mycket. Jag kommer återkomma till varför det är ett problem just i scenariot när man har många användare. Sen plugins då. De är också ofta ganska duktiga på att öka på minnesanvändningen. Jag tror att All-in-One SEO, jag tror hand upp alla som har installerat den någon gång. Ja, det är ganska många. Den lägger på en meg rakt av på den totala minnesanvändningen som WordPress kommer använda för att visa en sida. Vilket inte låter så himla mycket då, men om All-in-One SEO är en av 5 eller 10 plugins som du har lagt på så, och alla beter sig på det sättet, då har man snabbt kommit upp ganska högt i minnesanvändning då. Sen finns det några plugins som är värre än andra. Den värsta som vi har hittat när vi har tittat på det här, den heter WordPress Multilanguage. Och det är en av de här pluginerna som gör att WordPress verkligen kan allt. Den gör WordPress till en flerspråkig sajt då. Man kan plötsligt, men det är fullständigt integrerat i admingränssnittet och man kan välja vilka andra språk sajten ska finnas på. Det kan gå in och översätta posterna, alla widgetar, allting som har med sajten att göra kan man översätta till ett eller flera ytterligare språk. Där har vi sett exempel på att lägger man upp WordPress Multilanguage med 4-5 språk, börjar översätta alla plugins och alla options och allting, då kan man lätt kanske inte ska säga, men man kan komma upp till 70 meg på en enda request. Och allt det här är per request? Alltså allt det här är per request, precis. Som att det var tydligt med det så. Om man många användare blir det multiplicerat. Precis, så vi kommer att titta på det alldeles strax. Men när vi har tittat på det här då, vi har analyserat en del, satt upp lite testscenariot och bloggat om det, så har det visat sig att det är minne som är grejen. Här är en graf då, där man kan se hur snabbt en och samma server svarar på en fråga under last. Det här är en virtuell server. Den har fått 1 GB RAM. Jag tror att den har 2 processorkärnor. Så att det är bara för att ge någon form av känsla för vad det är för hårdvara. Om man bara sätter ihop en liten enkel PHP-snutt som levererar 10 bytes och ingenting mer, så har vi svarstider på storleksordningen 80 millisekunder på den här servern. Minnesutnyttjande för en sån request då ligger på storleksordningen 200 kilobyte ungefär. Och det är i princip bara PHP själv som lägger på någonting på minnet då. På andra stapeln där då, så ser man vad som händer. Man tar WordPress out of the box, man lägger på den och ser vad som händer både med minnesutnyttjandet och med svarstiderna. Minnesutnyttjandet sticker iväg ganska ordentligt. Jag tror i det här fallet då, så nu är det inte så här väldigt fin skala på det här, men det där ska motsvara ungefär 15 meg. Och svarstiden är uppe på 120-150 millisekunder någonting. Lägger man på lite poster så man faktiskt börjar fylla sitt WordPress med lite innehåll, så händer det inte så hemskt mycket egentligen. Minnet ökar lite, svarstiden ökar lite. Ingen större skillnad. Samma sak, då lägger vi på lite plugins. Jag tror att de 3 pluginen som är pålagda här är just All-in-One SEO, en plugin som heter Recent Posts och en till som jag inte minns namnet på just nu. De lägger på ytterligare lite minne och ytterligare lite svarstid, men inga större grejer då. Det som däremot händer när vi tar WordPress Multilanguage och fläskar på med många språk och stort extra content då i översättningen, det är att minnesanvändningen drar iväg fruktansvärt mycket.
Och med 50 samtidiga användare och 1 gig RAM på servern så är det fullständigt förödande för svarstiderna. Tittar man lite mer i detalj på hur det ser ut om man stegar upp det här. Så det här är samma server, så på 10 samtidiga användare så har vi fortfarande svarstider på under en sekund faktiskt. 20 samtidiga så börjar vi närma sig en sekund, tickar upp. 40 samtidiga så är vi precis uppe över 2 sekunder. Vilket är, tror jag, i de flesta fall ganska okej svarstid på en WordPress-sajt. Men vid 50 samtidiga användare, då är minnet på servern slut. Då räcker det helt enkelt inte till längre. Och det som händer då är att servern slutar ägna sig åt att peta ihop WordPress-sidorna med PHP och börjar istället ägna sig åt att swappa minne då, fram och tillbaka ut från disk. Så att när vi körde de här testerna så låg swap-processen i Linux då på ungefär 70% CPU-utnyttjande då. Och det fanns inte så mycket kvar till resten av sajten. Plus att eftersom varje enskild ny request, eftersom varje enskild request börjar ta tid så börjar det bli långa köer och så vidare. Så att de sammanlagda svartiderna sticker iväg fruktansvärt mycket. Okej. Okay. Jag vet inte hur många minuter jag har bränt iväg här, men om man då ska försöka göra någonting åt det här, så det vi har sett hittills då, det är att minne är grejer med WordPress. Men generellt sett, när vi har tittat på både WordPress-sajter och på andra sajter som vi varit med och försökt hjälpa till med prestandaproblem då, så är det egentligen 3 usual suspects då, som man får titta på. WordPress är en databasdriven webbsite, så att inte titta på hur ens databas presterar när man försöker utvärdera prestanda på sin WordPress-site, det är någonstans fel då. Så att titta på databasen. Är det så att det är databasen, MySQL-processen, som börjar dra mycket, mycket CPU, då har man ju någonting att göra där. Det bör inte vara så. Som jag sa, en standardinstallation av WordPress bör klara databasen ganska bra. Men som sagt, det finns plugins för allt och det finns säkert plugins som explicit förstör databasen också. Så att. Minne. Jätteviktig grej med WordPress. Se till att minnesanvändningen inte drar iväg. För det som händer om minnesanvändningen drar iväg, det är att ni får den här kurvan. Eller ni har alltid den här kurvan. Det är bara frågan om var knät sitter någonstans. Ni kanske är fullständigt nöjda med 40 samtidiga användare och tycker att livet är rätt bra ändå. Men det här knät finns någonstans. Så att håll koll på minnet. Det absolut, absolut enklaste sättet att göra det är att gå till sitt tema i WordPress. Gå in i filen som heter footer.php och lägga till raden echo memory get peak usage. Då kommer den skriva ut precis hur många bytes den här requesten har förbrukat som allra, allra mest under hela sin den tid det tog att processa. Så det är ett busenkelt tips att hålla koll på det. Och ja, gör det helt enkelt om ni har WordPress. Det kan man göra på vilken PHP-sajt som helst förstås, men nu pratar vi WordPress. CPU då, klassisk flaskhals i många system. Jag tror att det är väldigt ovanligt att det är processorn som är flaskhalsen i en WordPress-installation. Vi har inte sett det i något enda test vi har gjort. Vi har testat på en hel del, alltså rena testsajter, då, bara satt upp WordPress för att testa det här, men även på ett par olika rena produktionssajter. Och CPU har aldrig varit den stora grejen. Sen, man kommer till att fixa sådana problem då. Så är i WordPress så finns det egentligen bara, det finns ett, så jag skulle bara göra en enda sak, gör det här, cacha. WordPress är en ganska gammal plattform, som har funnits med ganska länge. Och det finns bland de här djungeln av plugins så finns det också väldigt många bra cache plugins som hjälper dig att se till att allt innehåll cachas på ett bra sätt. Men, och jag tycker det här är jätteviktigt, när man cachar eller om man väljer att använda en cache-plugin som sätt för att förbättra sina prestanda, gör inte det utan att åtminstone förstå varför prestanda var dåliga till att börja med. Man fixar liksom inte en fuktskada med spackel och färg, utan man vill veta vad grundorsaken till problemet är. Därför att
även om en cache-lösning oftast är väldigt, väldigt bra, vi ska titta på några siffror från det sen, så de löser liksom inte riktigt alla problem. Nästan alla WordPress-cache-moduler cachear inte sökningar, eller alltså när man postar data till sidan. De cachear inte data för inloggade användare. Så att, är det många användare som faktiskt jobbar med sajten och inloggade, så kommer deras sidor inte vara cacheade. Det finns en hel del kompatibilitetsproblem mellan olika moduler och cache-moduler. Så att, det finns en ganska populär plugin som heter WordPress Multi-User, som har problem med en del av de här cache-modulerna. Jag har inte riktigt senaste status på vad kidsen säger stämmer och inte stämmer. Men det finns en del sådana problem. Så att när man börjar cacha så måste man liksom förstå att det finns lite, det är inte en silver bullet. Den kommer inte att lösa riktigt alla problem. Det kommer fortfarande finnas saker kvar att hantera. Sen då, vi har tittat på ett antal utav de här cache-pluginen. Det finns 10 som jag hittade bara genom en enkel googling. Det finns säkert 5-10 till. Det finns ganska många som sitter och bygger sina egna hembyggda cache-lösningar. Så att det finns massvis med olika sätt att komma åt WordPress och börja cacha. Jag har radat upp några av de vanligaste där. Hypercache, V3 Total Cache, VP Supercache, VP Cache och så vidare. En sak som kan vara värt att notera är att väldigt många av de här cache-lösningarna forkas ganska snabbt. Någon gör någonting som är en bra början och sen så vill någon annan jobba vidare på det, och då går det från VP-cache till VP-supercache eller från DB-cache till DB-cache reloaded till exempel. Så att det sker en hel del utveckling. Så kolla gärna upp innan ni väljer cache-modul. Vi har testat 5 av dem, fick faktiskt bara med 4 i den här grafen, vilket är spännande. Det här är på en sajt då där 50 samtida användare gav en svarstid med ungefär 1200 millisekunder. Så 1,2 millisekunder för att balla de första sidan. Sekunder. Du sa millisekunder. Aha, okay. 1200 millisekunder. Ja, 1,2 sekunder, tack. Och sen så då har vi tittat på några olika cache-lösningar, hur bra de egentligen är. VP-cache, som jag tror är en av de första, en av de vanligaste, den är väl sådär mitt emellan bra. Det dök upp en här som det skrevs en del om för något halvår sedan, som heter Beta-cache, som visar sig inte vara så bra. Men sen finns det 2 stycken som i våran test står ut lite grann. Och det finns några fler också, jag tror att VP-hypercache har samma egenskaper. Och det är den som heter VP-supercache och en som heter V3 Total Cache. De här 2 cache-modulerna gör, som är väldigt speciellt, är att de har ett läge där de kan kortsluta hela PHP-stacken. Vi kan titta lite snabbt här. Så på ett bra sätt. På ett bra sätt, precis. Om en prestandaökning är så i storleksordning 90%. Om man har en svarstid på 1,2 sekunder för en helt standardlösning så kan man komma ner till runt 100. Alltså 0,1 sekunder. Man har en av de här cache-modulerna. Det är givetvis otroligt specifikt för olika scenarier och så vidare. Men det är den storleksordningen. Och det är inte bara våra tester som visar det. Det har vi sett en hel del referenser till på nätet också. Det som är grejen med de här modulerna, eller framförallt som jag faktiskt tänker lyfta fram V3 Total Cache, det är att den gör liksom allting rätt. Den har stöd då för att komprimera HTML:en så att HTML:en blir inte skickas ut i klartext utan zippad. Stöd för flertal olika standarder, man kan välja både gzip eller gzip Octiflate och så vidare, så att man kan välja där. Det är väl Opera vad som har problem med någon av de där kombinationerna. Den kan minifiera alla scripts och style sheets så att man i princip tar bort all white space som finns i scripts och style sheets, vilket gör dem ytterligare mindre då. Den kan baka ihop flera scripts till ett och samma skript. Så att istället för att gå ut och fråga 8 gånger efter 8 olika skript så frågar den en gång och får alla de 8 skripten ihopslagna. Så att den har stöd för att göra den typen av manipulationer på serversidan. Sen har den också stöd för att så här, redirecta då, så att om man börjar lägga upp sitt eget medieinnehåll på ett content delivery network så kan V3 Total Cache direkt ha stöd då för att hämta det därifrån eller för att skriva om HTML on the fly innan det skickas ut till klienten.
Alla de här grejerna bidrar. Liksom, det här är liksom på något vis alla bra recept som finns i boken som de har liksom lagt in i samma plugin. Så att den är väldigt komplett. Men det som är den riktiga stjärnan här då, det är att de kan kortsluta hela PHP-stacken. Så att man använder sig av Apaches cache-lösning kan man säga. Kallar det för. När man frågar efter en sida, index.php eller bara startsidan till exempel, då, så tar den hela den sidan, låter den renderas, skriver ner den på disk. Sen så har man då via en serie ganska eleganta mod rewrite-regler i Apache. Se till att när nästa klient kommer och frågar efter precis den filen, då tar den det direkt från disk. Så att POP blir aldrig någonsin inblandad i en sån fråga. Och det är det som är lite lösningen. Det är det som gör att man kan komma ner från 1,2 sekunder till 0,1 sekunder på en och samma sida. V3C har stöd för, det har inte vi testat så mycket själva ännu, men den har även stöd för att cacha via till exempel memcached och det vet jag faktiskt inte exakt hur det funkar, men att man använder sig av till exempel iAccelerator eller APC då, som prekompilerat POP-skript, vilket också ger en hel del prestanda. Så att, totalt sett, en riktigt bra cache-plugin för WordPress, det är nog förmodligen det enklaste och smartaste och minst smärtsamma sättet att få bra prestanda i sin WordPress-installation. Men ta reda på varför den går långsamt först. Den här presentationen kommer finnas på hemsidan sen, va? Ska lägga så att vi behöver inte anteckna det härifrån. Några bra resurser på nätet om de här sakerna. Databasoptimering, jag tycker det finns en blogg där ute som slår allt annat. Det är MySQL Performance blogg. Otroligt bra källa för att läsa mer om MySQL prestanda. Cache-moduler för WordPress finns hur många texter som helst. Jag kan slå ett extra slag för loadimpact.com/blog/tag/WordPress som är våra egna artiklar i ämnet. Och om minne för WordPress, som jag sa, 16 miljoner träffar, det är bara att googla. det är en stor grej och läs gärna mer om det, läs mer om hur man kan optimera det och sådär. Så, det var alldeles. Ragnar. Jag fortsätter. Ja. Jag ska prata lite allmänt om verktyg då för test och mätning. Praktiska verktyg man kan använda för att testa och mäta prestanda på sin sajt helt enkelt. Först lite bakgrund bara, snabbt. Varför man ska optimera och varför prestanda är viktigt och varför hastighet är viktigt. 2008 så började Google att räkna in laddtiden för landningssidan i något som heter AdWords Quality Score. Och det är alltså ett värde som ges för att Google ska kunna avgöra vilka annonser som ska visas för användare som är inne och söker på Google. Så att när man lägger upp en annons på AdWords, då använder Google landningssidans snabbhet som ett mått när den väljer vilka annonser som ska visas först. Annonser konkurrerar med varandra om utrymme på Google. Och det här gör då att har man en snabb sida, då kommer man att få sina AdWords-annonser visade oftare för användare på Google. Man vinner flera av de här aktionerna som sker i realtid på Google. Och det innebär då i slutändan att man helt enkelt får fler besökare om man har en snabbare sida. 2009 så var det ett företag som heter Shopzilla. Det är en stor e-handels online shopping sajt. De har 20-30 miljoner unika besökare i månaden. De gjorde en väldigt intressant grej. De optimerade sin sajt. Och de ändrade ingenting på sajten. Det enda de gjorde var att optimera så att de sänkte laddtiden på en sida från 7 till 2 sekunder. Och det är väldigt intressant då att titta på vad det innebar för dem sen. I och med att det var just bara hastigheten som ändrades. Och det de såg var efter sin optimering att de fick flera sidvisningar, 25% fler. Intäkterna ökade med någonstans runt 10%. Jag antar att det kan vara säsongsvariationer och så här som gör det svårt att bedöma exakt hur mycket det ökade. Och de kapade sin infrastrukturkostnad ordentligt. De behövde mycket färre servrar, mycket mindre
driftskostnader blir det. Och det visar ganska tydligt att det finns pengar att tjäna faktiskt på att optimera och att ha bra prestanda på sin sajt. 2010 sen då, så la Google till laddtider på sidor till sin PageRank-algoritm. Och det innebär då att de sidor som laddar snabbast, de hamnar helt enkelt lite högre i sökresultaten på Google. Och det är någonting som de flesta slåss för, att komma så högt som möjligt på Google. Så att ganska uppenbart då att man vill ha en snabb sida för att få bättre positionering på Google. Nu är det bara en av väldigt många variabler de tittar på, men den inverkar ändå. Lite verktyg då. Om vi tittar på sidanalys. Jag har hittat på de här kategorierna själv, men jag hoppas de är någorlunda logiska. Det finns ett verktyg som heter Firebug, som säkert de flesta känner till, som finns för då Mozilla, eller vad säger Firefox. Och Firebug har sedan en del plugins som är ganska intressanta. Det finns ett som heter Wiselow. Jag går inte in på Firebug, för jag antar att de flesta känner till det redan. Men det finns ett plugin som heter Wiselow, som Yahoo har utvecklat, som man kopplar ihop med Firebug då. Och Wiselow utvärderar en webbsida baserat på en massa regler som man har kommit fram till, som talar om hur man ska komponera sin sida för att den ska ladda så snabbt som möjligt. Och här har vi då ett, ska vi se, är det här en? Ja, där. Här har vi då en output från Wiselow. Så man har laddat en webbsida, så får man output här nere. Det är ungefär som i Firebug då, man ser lite Firebug-grejer här också. Och här ser man massa olika regler då som Wiselow har. Och hur man klarade sig på de olika reglerna. F är dåligt betyg, A är bra betyg. Så här då, vi fick dåligt betyg på make fewer HTTP requests. Vi har 21 external JavaScript, och det gillar den inte och sådär. Så där får man en massa bra, konkreta, liksom handfasta råd på hur man kan optimera sin sida. Så att Wiselow är bra. Här är en liten kul grej. Just den här betyget, use get for Ajax requests, det är en sak som vi precis har utforskat och kommit fram till att just den där rekommendationen kanske faktiskt inte är relevant ändå. Det är lite lång historia, men vi har kommit fram till att det Yahoo har sett är att när man gör en post request via JavaScript, då kommer de flesta webbläsare att skicka det som minst 2 TCP-paket. Och det här kan då vara dåligt. Intuitivt tycker man att det kan vara dåligt, för att skicka 2 paket måste vara sämre än att skicka 1 paket. 2 paket är dubbelt så stor chans att man tappar paket på nätet när de är in transit då. Men vi har faktiskt gjort massa tester på det här och kommit fram till att det verkar inte ha någon direkt inverkan. Så att just den där grejen håller på att dividera lite med Yahoo om, och försöka få dem att se om de kan ändra den där. Men i övrigt så är Wiselow väldigt bra. Sen har vi då en annan, PageSpeed, som Google har gjort. Och det kan man säga är lite ungefär samma sak, mer av samma, fast de har andra regler. Och egentligen så borde de kanske på något sätt konsolidera sig och slå ihop sig till ett verktyg. Eller, ja. Vissa tycker att det är bra att det finns flera verktyg, men ja, jag vet inte. Det känns jobbigt att behöva använda fler verktyg som gör ungefär samma sak. Men de har också massa bra åsikter då om hur man ska optimera sin sida. Och talar om en massa grejer om vad som man gör fel och så vidare. Så att den är också att rekommendera. Jag tycker man ska köra båda två. Jag tror andra här kommer att prata mer om de här verktygen senare också. Om vi tittar på extern sidanalys då. Det vill säga när man gör från en sajt från utifrån nätet. Då har vi ett Pingdom Tools. Har vi. Det här är alltså sidanalys, det är samma sak som Page Analyzer som Patrik Wallström pratade om tidigare. Vi har Pingdom Tools, det tar jag upp för det är den första och den kanske mest spridda, riktigt bra sidanalysatorn. Man skriver då in sin URL och så laddar den sidan och så visar den ett vattenfallsdiagram på vilka resurser som laddas, hur lång tid de tar och så vidare. Och vilken ordning.
Och det här är ju ganska, det kan vara ganska intressant information att se i vilken ordning saker laddas och vilka resurser som blockerar andra resurser och så vidare. Ett par nackdelar med Pingdom är att den parsar inte CSS, vilket innebär att den kanske inte alltid fattar exakt vilka resurser som behövs för att visa en sida. Den kanske inte hittar alla bakgrundsbilder eller liknande. Alternativt så tar den för mycket. Ofta så använder sajter en CSS för hela sajten, men det är bara en del av CSS som används på en viss sida. Och det fattar då inte den här, utan då antingen kommer ladda allt eller så missar den saker. Och den mäter endast från en geografisk punkt, vilket kan vara en nackdel. Vi har en egen då som vi har gjort, som vi tycker är lite bättre. Den har lite fördelar, den kan emulera massa olika klienter. Olika webbläsare har egenheter för sig som gör att de presterar olika. Till exempel så öppnar de olika antal samtidiga förbindelser mot en sajt när de laddar hem saker. Och det här emulerar vår sidanalysator då. Så att ställer man in den på att emulera Internet Explorer version 6 till exempel, då kommer den bara öppna max 2 samtidiga förbindelser mot en sajt när den laddar hem saker. Medan om vi ställer in den på att emulera Firefox av en ny version, då kommer den öppna 6 samtidiga förbindelser. Så att, och det kan påverka prestanda ganska ordentligt hur lång tid det tar att ladda hem saker. Så att vi har emulering och sen så kan vi simulera saker som begränsad bandbredd också. Man kan sitta på ett 56K-modem till exempel, kan vi låtsas att man gör. Vi har också bara från en geografisk punkt dock i dagsläget. Men det är någonting som vi hoppas åtgärda inom kort. Och det är ungefär samma sak då, man får reda på alltså flödesdiagram på vilka objekt som laddas, bilder och liknande. Och så får man se komponenterna för varje objekt, vad som tog tid, om det var uppkopplingen som tog tid eller om det var första svaret från servern innan data började komma från servern, eller om det var nedladdningen av datat som tog tid eller vad det nu var. Man får även få lite info om komprimeringsgrad och liknande. Så att den där det är bara gratis, så det är bara att köra. Sen har vi den som egentligen kanske är bäst då. Och jag är ingen säljare, så att då hade jag inte tagit med den här. Men den här är väl den absolut bästa analysatorn som finns på nätet, webpagetest.org, som är gjord av AOL, tror jag tog fram den från början. Men den är också gratis att köra och den är väldigt avancerad. Den har väldigt mycket features. Du får rekommendationer, kan få screenshots och den kör äkta browsers. Dock bara IE7 och IE8. Så att nackdelen med den är att man måste emulera IE7 och IE8 då. Men den har andra sidan massor av features. En annan nackdel med den är att den är lite omständig. Man drar igång ett test så tar det ganska lång tid att köra det. Så att medans vår är väldigt rapp. Så att sitter man och utvecklar och vill ha ett snabbt test, då kanske vår är enklare. Men den här är väldigt kompetent. Så jag kan verkligen rekommendera den. Till exempel så kan den jämföra olika sajter. Den tar screenshots var 10 gånger i sekunden. Och den kan jämföra olika sajter då. Så här har jag tagit kartor i Niro.se och så har jag jämfört med Google Maps och Yahoo Maps. Och så får man se då när renderingen börjar ta fart och när sidan är klar. Så att här ser man att kartor i Niro.se efter 5,5 sekunder så säger det splatt så dyker upp någonting. Google Maps, den var färdig långt här tidigare, tror jag. Den är väldigt snabb. Yahoo blir klar här på 5,2. Och jag är inte säker på om de är klara där, men man börjar se någonting här i alla fall. Så man kan se alltså renderingen som den förlöper. Om det renderas delmängd först och så där, då ser man det. Och så ser man vid vilken tidpunkt som sidan faktiskt börjar bli användbar. Väldigt bra. Och jag kan ju säga att Eniro behöver inte känna sig ledsna, för att det här körs ju från USA också. Så att Eniro har en viss nackdel. Google och Yahoo har sajter i USA, men det har inte Eniro. Så att det är nog en stor anledning till att det gick långsammare för Eniro här. Sen har vi då Browser Shots, också en väldigt bra tjänst. Den är väldigt bra för att den kör äkta browsers, det vill säga 100% emulering.
Och man kan se hur ens webbsida ser ut på, i massa olika browsers, i massa olika operativsystem. Också helt gratis att köra, tar också lite tid, men ja, väldigt användbar. Om vi tittar på lasttest då, som det är det vi kanske sysslar mest med, så finns det lite olika gratisverktyg här ute. Det finns ett som heter The Grindr, som vi tycker mycket om. Det är ett Java-baserat verktyg. Det skriptar man i Java eller Python, eller Jython. Har ett väldigt enkelt API som man kan skripta i. Det är kraftfullt, det är ganska enkelt att lära sig, ganska låg tröskel. En nackdel med det är väl att det finns inget integrerat användargränssnitt, grafiskt användargränssnitt, som man kan hålla på att konfigurera och titta på resultat och sådär med. Men är man bekväm med kommandoraden, så är The Grindr ett väldigt bra och kompetent verktyg. Har en aktiv användarbas också. Det verkar hända ganska mycket, liksom utvecklas vidare hela tiden. Så vi har kört det en hel del för olika tester. OpenSDA finns det ett som heter. Om man jobbar i Windows-miljö så är det ett alternativ. Det har några år på nacken och utvecklat MFC då, och Corba och grejer. Och sen har de ett eget skriptspråk som heter SCL. Så att, det finns lite tveksamheter. Jag tycker det är tveksamt till exempel att hitta på ett eget skriptspråk. Men det beror förmodligen på att, som sagt, att verktyget är ganska gammalt. Idag så skulle de säkert ha använt något existerande som Python eller ja, någonting modernt skriptspråk. Men de har däremot ett integrerat GUI som man kan konfigurera med och visa resultat och liknande. Och ja, det är ett ganska kompetent verktyg också. Och tidigare, för några år sedan, så verkade det som utvecklingen hade avstannat. Men nu så känns det som att de har kommit igång lite och det händer saker igen. Vi har haft problem med tidigare versioner av OpenSDA. Jag har inte kört det på ett tag, men vi har haft problem tidigare med stabiliteten. Men det går att arbeta runt, så att lär man sig använda det så funkar det ganska bra, tror jag. Sen tar jag Apache Bench för att den är så, den finns överallt. Den följer med i Apache-distributionen, så att alla har tillgång till den i stort sett. Och det är ett väldigt enkelt kommandoradsbaserat verktyg som man kan lasta ner Apache med. Den har inga skriptmöjligheter eller liknande, så det går inte att göra några avancerade saker, inga dynamiska grejer. Men att bara liksom ladda urlar, en lista med urlar, det sköter den ganska bra. Om vi tittar på online lasttest då, växlar jag om ordningen här, att load impact kommer först, för vi tycker att vi är bäst. Vi har en lasttesttjänst som man kör externt ifrån då, så att man, skillnaden mot att köra internt är att när man kör externt över internet, då får man samma för- och nackdelar som en riktig användare skulle få av att köra över längre avstånd och över internet. Sitter man och kör Apache Bench till exempel internt, då kanske man sitter bredvid sin, om man sitter på samma lokala nät som den server man testar, då blir det kanske inte riktigt samma sak som man hade kört över nätet. Man får inte långa svarstider till exempel eller liknande, och bandbredden kan vara alldeles för hög. Det vi är bra på är användarvänlighet. Vi har lyckats göra en tjänst som är ganska användarvänlig, tycker de flesta. Vi har gratis små lasttester, men vill man ha större och mer avancerade så får man betala. Och vi har en inspelning med en proxybaserad inspelningslösning som gör att man kan köra vilken webbläsare som helst och göra en inspelning där man går runt på en sajt, och sen så när man kör lasttestet så görs samma operationer i lasttestet. Vi har en konkurrent som heter BrowserMob som är riktigt bra. De har en ganska intressant lösning. De kör nämligen riktiga browsers när de lasttestar. Och inspelning med Firefox och Selenium. De är ganska hårt knutna till Firefox för att de kör Selenium då för inspelning och uppspelning. Och Selenium är ett automatiseringsverktyg för att spela in och upp saker i Firefox. Ett plugin. BrowserMob kör som sagt riktiga webbläsare när de kör ett lasttest. Och de gör så att de bootar upp massa molnserver och så kör de en eller två
webbläsare på varje individuell molnserver som de startar upp. Så att när de ska göra ett stort test med många tusen användare, då måste de boota upp massor av molnserver. Och det gör att det blir betydligt dyrare än ett load impact test. Men å andra sidan så kör man verkligen äkta webbläsare. Så att vill man verkligen köra äkta webbläsare och till exempel exekvera JavaScript på klientsidan, då är browsermob en bra lösning. Nackdel då är att de är som sagt knutna till Firefox för in- och uppspelning. Sen har vi en andra konkurrent blir det. Vi är egentligen bara tre stycken som håller på med online lasttest där användarna själva kan köra lasttester, och det är alltså vi, browsermob och Loadstorm. Och Loadstorm, de kan man säga är lite lika oss, fast de saknar några saker vi gör. De kör också molnbaserat, så de kan köra ganska stora lasttester. Det är väl den största fördelen med Loadstorm, men annars så tycker jag nog att browsermob eller vi är de bättre alternativen förutom det. Men i och med att det bara är tre stycken så är det bara att gå in och kolla. De flesta har gratis alternativ, så det är bara att köra och testa tjänsterna gratis. Ja, det gick ganska fort. Twitter's fail whale, om ni har sett den. Det är kul. Ja,